Hej och mycket, mycket varmt välkommen till det fjärde avsnittet av den seminarieserie om klimat som vi härifrån SMHI genomför i höst och där våra forskare och experter deltar. Vi spelar in de här seminarierna och de kommer att gå att se i efterhand. Och vi lägger också ut dem i efterhand då på vår webb smhi.se. Jag heter Eva-Marie Törnström och jag jobbar med kommunikation här på SMHI. De flesta känner ju SMHI främst som väder, men vi är faktiskt en expertmyndighet inom både meteorologi, hydrologi, oceanografi och klimat. Vi är också Sveriges nationella kontaktpunkt, alltså focal point för IPCC. Och vi representerar Sverige vid IPCCs beslutsmöten. Så SMHI är alltså en expertmyndighet inom klimat. Vår forskning och vår kunskap, den vilar på vetenskaplig grund och vi tar fram och förmedlar beslutsunderlag om hur klimatet har förändrats historiskt, hur det ser ut idag och hur det kan bli i framtiden. Det är alltså kunskap som är mycket viktig för ett hållbart samhälle. Idag så ska vi få träffa Erik Källström som är professor i klimatologi här på SMHI. Han kommer att lära oss mer om vad klimatforskningen idag kan säga om i vilken grad människans klimatpåverkan ligger bakom extrema väderhändelser. Och Erik, han ska ju då göra sitt allra, allra bästa för att förklara det här, både tydligt och intresseväckande. Det är mycket möjligt att du kommer på frågor under hans presentation och då har du möjlighet att ställa dem. Då går du in på menti.com och använder den här koden 1518 36 54. Alltså 1518 36 54. Vi kommer nämligen att ha en frågestund på slutet och där ska vi göra vårt bästa för att svara på just dina frågor. Men nu är det alltså dags för att ge plats på skärmen för Erik Källström, SMHIs alldeles egna professor i klimatologi. Varsågod Erik. Tack så mycket. Ja, men då ska jag berätta lite grann om klimatförändringarna och extremväder och som sagt berätta om vad som händer och vad klimatforskningen säger. Så att jag har i princip tre delar här. Jag kommer först att prata lite grann om vad en extremhändelse är för någonting och ge lite exempel. Sen kommer jag att försöka ge en bild av vad den samlade klimatforskningen säger om extremer idag. Så det kommer vara ganska mycket baserat på den senaste IPCC-rapporten som kom här för några månader sedan. Och sen på slut ska jag komma in lite mer på det här med specifika enskilda väderhändelser, vad man kan säga om dem i samband med klimatförändringen. Så det är de tre bitarna jag har. Och som sagt, har lite exempel blir det under tiden också. Och jag börjar direkt med ett exempel. Jag hoppar tillbaka här ett och ett halvt år, eller snart två år nu, och ska visa ett par korta diagram som visar lite grann hur det såg ut den här vintern vi hade. Inte i vintras, men förra vintersäsongen, alltså vintern 2019-2020. Det var väldigt milt då, och det kanske ni kommer ihåg. Om inte så kan ni kanske bli påminda här när ni tittar på kartorna här och de här kurvorna som jag visar här längst ner. Vi hade väldigt, väldigt höga temperaturer i Sverige. Avvikelserna var i storleksordningen 6 grader eller någonting sånt över normalt. Så då jämförde vi mot 1961-90. Och det var också en ganska blöt vinter så det regnade och snöade mycket i landet. Och det ser man på den högra kartan där uppe med mycket gröna färger. Både nere i södra och sydvästra Götaland framförallt men också uppe i stora delar av Norrland och fjälltrakterna. Tittar man på den här kurvan nere till vänster så kan man se hur vintrarna, så det här är säsongen december, januari, februari, i medeltal har sett ut ända tillbaka till 1860 när SMHIs observationsserier börjar. Och då kan man se att den här vintern som vi hade då, förra vintern, den var väldigt varm. Den var alltså ungefär 1 grad varmare än någonting som vi hade sett tidigare. Och man kan också i den konstatera att det är en viss trend där. Det är betydligt fler av de här röda staplarna på slutet än vad det varit tidigare. Och det var också en varm period på 30-talet med många milda vintrar då. Vi vet att den här vintern förra året det var dominerat av mild luft. Det strömmas in mycket luft från Atlanten och då brukar det vara varmt och milt. Men den här vintern var det då extra varmt så att säga.
Det var väldigt lite snö i söder också. Det bidrar ju också till att hålla upp temperaturen. Och vi fick också en tidig vår i landet. Och på en del platser så var det faktiskt så att vi inte hade någon vinter överhuvudtaget. Den här vintern då, den var då varm inte bara i SMHIs 150-årsdata, utan vi kan titta på Stockholms tidsserien som är en av de längsta tidsserierna som finns i världen när det gäller observationer. Den går tillbaka ända till 1756, så det är alltså mer än 250 år. Och även i det perspektivet så var den här vintern väldigt varm, så att medelvärdet då var alltså 5,6 grader högre än medelvärdet för de första 250 åren i den serien. Och det var ungefär en grad varmare än de två näst varmaste vintrarna som finns i den där serien. Så det pekar också på att det här var ett ganska extremt, en väldigt ovanlig händelse i alla fall. Den hade effekter också naturligtvis. Det var många rekord som slogs den vintern, inte bara i Sverige och Nordeuropa utan i stora delar av Europa där det var väldigt varmt och milt. Och det var den varmaste vintern vi har sett än så länge i Europa. Och det fick då till följd till exempel att det var lite havsis som man kan se i diagrammet längst till höger. Det var den minsta isutbredningen, maximala isutbredningen som vi har sett i Östersjön något år sedan våra mätningar startade. Det fanns också massa exempel på olika effekter. Till exempel var det dåligt med snö på en del håll i Alperna. Man till och med fraktade snö med helikopter upp till en del lyftsystem för att kunna gå och åka skidor. Och på andra ställen så hade man andra typer av problem. I Tyskland till exempel så fungerar inte delar av vinskörden som kräver att det är kallt på vintrarna och minusgrader. Så det här med extremer, det kan man alltså titta på många olika sätt. Man kan fundera på vad en extrem är för någonting. Det kan ju handla om själva värdet på någon viss variabel. En hög temperatur eller väldigt stora nederbördsmängder till exempel. Det kan man ju säga att det är extremt på något sätt om man jämför mot hur det brukar vara i klimatet. Men då beror det på var man är någonstans. Är det 35 grader varmt på sommaren så är det väldigt varmt i Sverige. Och 40 grader har vi inte mätt någonstans. Men kommer man ner i Medelhavsområdet så är det inte särskilt varmt, utan där kanske man i dagsläget har temperaturer på närmare upp 50 som allra mest, och då är det ju riktigt varmt på de ställena naturligtvis. Så det här är lite relativt beroende på var man befinner sig och också på vilken årstid man kikar naturligtvis. Man kan också se det som att man tittar i ett perspektiv hur pass ovanligt det är. En extrem är någonting som inträffar väldigt sällan då, och då kan man fundera på hur sällan är det, vart tionde år eller vart tusende år kanske till och med. Och då är det någonting som är väldigt extremt ovanligt så att säga på det sättet. Man kan fundera på sådana här händelser. Vad är det för typ av händelse? Är det en enstaka regnskur som kommer på en eftermiddag? Är det alltså en enstaka händelse? Eller är det att man har flera saker som händer samtidigt som gör att det blir extrema förhållanden? Det behöver ju inte vara så att det regnar jättemycket. Men om man samtidigt har nederbörd och det rinner mycket vatten i ett vattendrag och sen på samma gång så råkar det vara en storm och högvatten utöver havet, så kan man då i älvmynningen i den staden, orten som ligger där, uppleva väldigt högt vattenstånd och mycket problem med vatten. Och det kan ju vara en extrem händelse i sig, även om kanske varken flödet i älven eller vattenståndet i haven är extremt i sig själv. Man kan också prata om olika serier av händelser. Man kan alltså ha till exempel väldigt många dagar när det inte regnar. Och det är ju inte unikt i sig, men om det blir tillräckligt många på lång sikt så kan det bli en extrem torka i slutändan. Så att det är många olika saker som kan generera extremer. Sen ska man komma ihåg här också att konsekvenserna är också någonting som man ofta tänker på när man pratar om extremer. Att hur extremt någonting är, det kan man, dels kan man ju mäta det då i amplitud och frekvens och så vidare, men det kan ju också vara kopplat mer till vilka konsekvenser någonting får. Faller skyfallet på så att säga rätt ställe eller på fel ställe, då kan det få väldigt, väldigt stora konsekvenser, medan det kanske inte får samma konsekvenser om det faller någon annanstans. Och där kan man ju också tänka lite grann på hur det ser ut i ett långsiktigt perspektiv om man pratar klimatförändringar. Konsekvenserna ändras ju också med tid och samhället kanske blir mer eller mindre sårbart, vilket gör att extremer kan då påverka samhället på olika sätt. Så det är någonting man måste hålla i huvudet också. Jag ska föra in ett begrepp här i början. Jag ska prata lite kort om vad återkomst tid är för någonting och hur man kan koppla det till sannolikhet. För det är ett begrepp som vi ganska ofta använder. Jag kommer ha ett par slides som pratar lite grann om återkomsttid sen. Då brukar man säga att återkomsttid det är någonting som talar om hur pass ofta en viss händelse inträffar i genomsnitt om man tittar på det klimatet man har. Så har man återkomsttiden 10 år på en händelse, en 10-årshändelse, då betyder det att den inträffar i genomsnitt en gång vart tionde år. Och det betyder då att sannolikheten är 10% att den ska inträffa för varje enskilt år. Så långt var det inte så svårt. Men sen när man nu börjar tänka på den här händelsen i ett väldigt långt perspektiv, om man nu
kanske befinner sig på en plats och tittar på vädret och mäter nederbörden exempelvis eller temperaturen varje dag i 10 års tid, då kommer sannolikheten för att det här ska hända att öka. Och det är för att man får en ackumulerad sannolikhet. Det är alltså 10% sannolikhet att det händer varje år, men det är också 90% chans att man klarar sig, så att säga. Och räknar man ihop allt det här så kan man få fram tabeller som ser ut ungefär som den här, där man då exempelvis kan kika på en återkomsttid om 100 år, andra raden här. Sitter man och väntar i 100 år så kommer det här sannolikt att hända i 63%, eller man har 63% chans eller risk att det här inträffar någon gång under en 100-årsperiod. Så det här är någonting som man behöver tänka på om man funderar kring risker och sånt, om man vill göra bedömningar av hur sannolikt någonting är och vad man måste anpassa sig för. Så det var lite kort om återkomsttider. Hur beräknar man en sån återkomsttid? Jo, då kan man använda observationer, och det finns ett diagram här som visar på just observationer av det här i vattenstånd från en station i Blekinge skärgård, Kungsholms fort. Där man då har mätt faktiskt i 127 år har vi en lång tidsserie med massa data. Och här har man tagit det högsta värdet varje år, och det är de här svarta punkterna från hela den här långa tidsserien. Och det allra värsta värdet det finns här, då var det en bit över 130 cm över det som man här kallar för normalt vattenstånd. Sen har man stoppat in de andra punkterna i det här diagrammet. Om man nu antar att de här punkterna är oberoende av varandra, och det kan man ju göra i det här fallet, att man tänker att högsta värdet ett år beror inte på hur det ser ut året efter eller året innan, utan man antar att det är två olika väderhändelser och därmed oberoende. Så kan man då anpassa en sannolikhetsfördelning till de här data, och det är det man har gjort i den gröna och den röda linjen med lite olika metoder. Och sen kan man då, för det första kan man ju se att de här kurvorna de faller ju ganska väl, de följer ju ganska väl punkterna, så man har alltså en ganska bra anpassning här, kan man se bara med ögonmått så att säga. Men sen kan man då gå in och läsa av värden i det här diagrammet. Så att för en viss återkomsttid så kan man då titta på vad vattenståndet skulle vara. Så till exempel för 100 års återkomsttid så kan man då se att vattenståndet är här kanske typ 125 cm eller någonting sånt. Medan för en 10 års händelse så är det snarare en meter ungefär någonting. Så med hjälp av den här typen av kurvor och diagram och sånt så kan man sluta sig till ungefär vad olika återkomsttider är. Ska kika på eller tänka på en sak till. Om man tittar här borta längst till höger så skiljer de här kurvorna sig åt en del. Så det finns en del metodosäkerheter, och det finns också en osäkerhet som beror på data. Och data är oftast ganska spretiga. Det finns inte så många punkter här på de här väldigt höga värdena. Och skulle det då tillkomma en ny punkt, säg att vi nästa år får en händelse när det är 150 cm, då skulle det kunna påverka hela den här statistiken så de här kurvorna får en viss annan lutning. Så att det betyder att osäkerheten på de här de riktigt höga värdena här på extremerna, de kan vara ganska stora. Och man ska vara försiktig med att extrapolera här och titta på värden som är högre och ligger utanför den tidsserie man har. Man brukar kunna gå lite längre ut, men inte jättelångt ut. Så man ska akta sig för att prata om 1000 års återkomsttider från den här serien till exempel. En kort sak bara här om observationer och extremer innan vi går vidare. Så att kan notera att stationsnätet är ju glest som regel när det gäller klimatologiska och meteorologiska observationer. Vi har inte så jättemånga stationer. Och till exempel regnskurar kan ju klassiskt nog gå mellan de här stationerna. Många av våra tidsserier är också ganska korta. En del längre har jag visat på här tidigare, men det finns också många som är korta. Och det gör att det kan vara problem att verkligen uppskatta de här extremerna. De långa serierna ska man också tänka på att här kan det vara problem med sånt som vi kallar för homogenitet. Har till exempel mätinstrumenten sett likadana ut, eller ser omgivningarna likadana ut idag som de gjorde för 150 år sedan? Kanske inte, och då måste man fundera på vad det kan ha för konsekvenser. Sen kommer man också in på andra data. Jag kommer att prata mer om det här sen, hur man kan använda till exempel klimatmodeller och olika typer av meteorologiska analyser och sånt för att göra den här typen av uttalanden om extremer. Jag ska ta ett exempel till på en extrem händelse, Malmöregnet som var i slutet på augusti 2014. Vi brukar kalla för det regnade över Malmö, och det regnade väldigt mycket. Det kom över 100 mm på bara ett par timmar här nere över Malmö och även ner mot Falsterbonäset. Och observationerna, de här röda punkterna, de säger då att det regnade 122 här och 110 mm på den här. Medan radarn då, det finns uppskattningar också som pratar om 100 eller till och med över 200 mm som mest här i det här området. Så det var alltså väldigt, väldigt mycket vatten som föll på kort tid. Det här ger också en indikation om lite grann olika observationer. Och de här röda är då observationer som finns i de olika kommunerna här runt omkring. SMHIs observationer finns här, en station i Malmö. Och en station är vid Falsterbo som stod i princip utanför det regnet och inte fick nästan någonting alls.
Så här såg det ut i Malmö den dagen och dagarna efter. Det var väldigt, väldigt blött förstås och det var stora skador. Jag behöver inte läsa upp allt det här, men det var alltså över 300 miljoner kronor där kostade i typ försäkringsskador och sånt. Så det var väldigt, det blev en dyr händelse. Det var många som drabbades väldigt hårt i det här tillfället. Och det regnade mycket som sagt. En liten utvikning här bara. Det här handlar inte bara, i det här fallet med skadorna, handlar det inte bara om själva regnet i sig, utan det handlar det faktiskt om hur samhället är byggt och hur man är anpassad för det klimatet som finns. Bilden uppe visar återigen nederbörden ganska jämnt fördelad, mer än 100 mm över större delen av centrala Malmö. Den här bilden visar skadorna och hur många källare som var översvämmade. Det är varje sån här prick i en källare där man hade försäkringsskador eller anmälda skador till försäkringsbolagen. Det regnade som mest här nere i söder, här är det inte så mycket rosa och det rosa är då områden där man har gamla och kombinerade avlopps- och dagvattensystem. Så där går alltså dagvattnet, regnvattnet in i avloppssystemet så kommer det upp i källarna i toaletter och sånt i bottenvåningarna. Så där har man de största skadorna. Så det handlar ju delvis också om hur man är anpassad för att klara ett sånt här klimat. Som en parentes kan jag nämna, jag träffade en kille i Brasilien, från Brasilien som jobbar med sådana här saker och han sa att 100 mm regn, det är inte särskilt mycket i brasilianska mått. Det har de varje dag under vissa perioder av året, så han tyckte att det var lite, inte så mycket att bråka om. Men i Malmö så ser det ut på ett annat sätt. Så man är ju anpassad till olika typer av klimat helt klart. Då så, vad säger nu då klimatforskningen om extremer idag? Då kommer jag att berätta lite grann om det baserat på den IPCC-rapport som kom här i somras. Där man går igenom den naturvetenskapliga grunden. Och ni som har hört de tidigare seminarierna här har tidigare hört Marco Rummukainen prata en del om den här rapporten. Så jag ska gå in lite mer i detalj på vad som sägs i den. Först och främst bara för att komma ihåg vad som händer. Vi har ju koldioxidutsläpp som driver den globala uppvärmningen. Och den här bilden visar på precis detta. Så att de ackumulerade utsläppen över tid, det är på den vågrätta x-axeln här. Så man kan se hur mycket koldioxid som har släppts ut. Och det länkar väldigt väl då till den globala uppvärmningen. Och här är temperaturökningen på den andra axeln. Och då kan man se att nu här då på senare tid så har vi, ja det är nästan en linjär ökning kan man säga. Med en viss variabilitet naturligtvis från år till år. Ja, och den här utvecklingen förväntas då fortsätta naturligtvis då. Och olika scenarier för framtiden säger här att vi kommer att fortsätta ha en utveckling ungefär så här. Beroende på hur mycket koldioxid som släpps ut. Och här går de här kurvorna fram till 2050. Så att mindre utsläpp ger naturligtvis mindre temperaturökning och högre utsläpp ger en högre ökning. Om man nu kikar på vad som händer vid de här olika graderna av global uppvärmning så ser man det att bara när det gäller temperaturen i allmänhet och i medeltal så ser den här uppvärmningen olika ut på olika platser. Vi kan då se att mönstret är väldigt likartat i de här olika fallen. Oavsett när vi kommer så att säga, till 1,5 grads global uppvärmning, 2 grader eller det kanske blir ännu varmare och vi når 3 eller 4 grader som visas i den här bilden så är det geografiska mönstret i princip detsamma. Man ser största uppvärmningen över kontinenterna och allra störst upp över Arktis. Och det hänger samman med att snö och is försvinner här uppe och det hänger också samman med att haven värms långsammare än vad land gör. Och att det, ja, växthuseffekten den har en liten olika geografisk fördelning kan man säga. Det här betyder då att luftmassor som finns på olika ställen och påverkas av förhållanden över hav eller över land kommer att se olika ut och de kommer att påverkas i olika grad. Så att i framtiden när vi har vindar från Nordatlanten så kommer de att vara varmare än idag. Men inte riktigt lika mycket varmare som de som kanske har varit inne över kontinenten först. Så den här saken spelar naturligtvis stor roll då för vårt väder och våra väderextremer i framtiden. Jag ska bara säga kort att det här mönstret, här visar vi inte några observationer eller någonting, men kikar man på motsvarande kartor som visar på utvecklingen från slutet på 1800-talet och fram till idag så är mönstret i princip identiskt då också kan man säga. Det är inte bara temperaturklimatet som ändras utan även det hydrologiska kretsloppet, alltså vattnets kretslopp påverkas starkt av det här. När det blir varmare så kan den varmare atmosfären innehålla mer vattenånga. Och det betyder att det blir en ökad avdunstning från haven framförallt men även från land och mark och där det finns vatten överhuvudtaget. Så att mer vatten går från marken till atmosfären. Och det här vattnet måste ju sen så småningom falla ur igen och det gör det i form av intensivare nederbörd och det blir alltså mer nederbörd globalt sett. Samtidigt så är det också så då att i de här områdena där det är mycket kraftig avdunstning om man nu inte har några regnväder eller en lågtryckssystem eller inte några skurar då kommer ju uttorkningen som blir av att mer och mer vatten tas upp från marken till atmosfären och leder till att det blir torrare förhållande på marken. Så det ökar också risken för torka samtidigt. Fast det är lite på olika ställen kan man säga.
Så det blir alltså en större variabilitet här i nederbörden i framtiden i det varmare klimatet. Det blir alltså större skillnad mellan vad som är vått och vad som är torrt, kan man säga. Och bilden här uppe visar då på skillnad i maximal 5 dagars nederbörd enligt IPCCs atlas som de har lagt till i sin rapport också. Man kan kika på framtidsscenarier där och se hur det här ändras med tid. Och för Nordeuropas del så ser vi då att det är en ökad maximal 5 dagars nederbörd vi har att vänta i framtiden. IPCC-rapporten går också igenom, jag ska säga här nere till vänster så ser man framsidan på rapporten som den ser ut. Det är därför den bilden finns, för den talar om att de här resultaten kommer från den rapporten och metoderna därifrån. Den här bilden visar på observerade ändringar i varma extremer. Och här är en slags världskarta kan man se med Nord- och Sydamerika. Vi har Europa, Asien här borta, Afrika och Australien här borta längst bort till sydost. Lite stiliserade områden, till exempel Nordeuropa här uppe där vi befinner oss längst upp här på den här kartan. De röda färgerna betyder att man har i den här IPCC-rapporten kommit fram till att inom det här området så pekar alla tillgängliga studier och data som finns på att här har det blivit varmare och att det är alltså de varma extremerna som har blivit varmare. Här. Så att sammantagna är bilden av att det har blivit varmare här och här och här och här och egentligen i princip i alla områden kan man säga. Utom i Centralafrika och södra Sydamerika, för där finns det inte data eller vetenskapliga studier nog för att kunna säga någonting. Det finns för lite information där helt enkelt. Och sen finns det 2 regioner här i centrala och östra Nordamerika där man inte kan visa på detta på något sätt. Här är det osäkert. Här finns studier som pekar kanske åt lite olika håll eller man inte ser några direkta trender. Det finns också lite svarta punkter i de här bilderna om man går in och tittar i detalj och den säger någonting om i vilken grad man säger att det här har med människans uppvärmning och klimatet att göra. Och här är det 2 eller 3 punkter på de flesta, vilket betyder att det är alltså medelhög till hög säkerhet i uttalanden om att det är mänsklig klimatpåverkan som är den viktigaste orsaken här. Så det var de varma extremerna. Motsvarande för nederbördsextremer visar den här bilden. Och här är gröna färger ökade och mer intensiva nederbördsextremer. Och det gäller till exempel i vår del av världen, Europa, stora delar av Asien, delar av Nordamerika och sen finns det ett par ställen till. Här är det många fler gråa rutor som ni kan se om ni kikar noga här, både i Afrika och Sydamerika men även på en del andra ställen också. Och det betyder att det finns sämre med information när det gäller nederbörd än när det gäller temperatur. Och sen finns det också ett antal områden, lite fler här nu där det faktiskt är osäkert också, där det inte finns några tydliga trender som syns. Och säkerheten här i uttalanden kring människans påverkan är också mindre. Så det är alltså svårare att säga någonting om nederbördsextremer än om värmeextremer eller om varma extremer. Och det är just bara i Nordeuropa man säger att det har en stark och kraftig påverkan. Slutligen, torra extremer. Samma sak här. Det sker en ökning på många håll och det är alla de gula rutorna. Och det är i princip då i Västeuropa, Medelhavsområdet, Mellanöstern, stora delar av Afrika. Som man ser den här uttorkningen. Och här pratar vi om torka i marken, marktorka, så det blir mindre markvatten som påverkar då. Till exempel jordbruk och olika växtlighet och sånt mycket. Här är det många områden där det inte finns någon tydlig signal, så man vet inte om det är ökning eller minskning helt enkelt. Och ja, data går åt lite olika håll. Framtiden då? Jo, rapporten här pratar också om förväntade förändringar i varma extremer inför framtiden. Och här är ett par diagram, jag ska visa motsvarande för nederbörd och torka sen också, som säger någonting då om återkomsttid igen. Nu kommer vi tillbaka till det begreppet. Här pratar man om 50 års återkomsttid under förindustriella förhållanden. Så då tittar man alltså på hur såg det ut 1850 till 1900. Om man då hade 50 år så var det en gång som ett visst värde, en viss värmebölja kunde inträffa i det klimatet som vi såg då på i slutet på 1800-talet. Idag när världen har blivit 1 grad varmare så ser man det här nästan 5 gånger eller 4,8 gånger så ofta. Samma typ av fenomen som vi pratade om här på 1800-talet. Så det har alltså blivit mycket vanligare idag att man kan se kraftiga värmeböljor jämfört med 1800-talet. Och här kan man då se hur detta förändras med tid framöver i tiden i framtida globala uppvärmningsnivåer 1,5, 2 eller 4 grader. Och skulle det bli så här pass varmt som 4 grader då är det i princip nästan 4 av 5 somrar då, om det är sommartemperaturer vi pratar om här som kommer att se motsvarande typ av värmebölja som man såg en gång på 50 år här på 1800-talet.
Och vi kan också se att intensiteten i de här värmeböljorna ökar. Så att redan idag är det alltså 1,2 grader varmare än sån här värmebölja. Och det ökar ännu mer då, naturligtvis då, i takt med att det blir allt varmare. Så det var när det gäller varma extremer. För nederbörden ser det ut på det här sättet. De blöta extremerna. Då, samma typ av resonemang här nu då, fast på en 10-årshändelse istället. Så vi har 10 år här och en händelse. I dagsläget så står det 1,3 här, så det betyder att den här som bara är en prick, det är alltså 30% större chans eller risk idag att ett sånt kraftigt regn eller nederbördstillfälle inträffar som det var i slutet på 1800-talet. Och ytterligare så kan vi se ökningarna in i framtiden här, 1,5, 1,7 och till och med nästan mer än 2,5 gånger så mycket, 2,7 gånger så ofta som 1800-talet i slutet av den här serien. Och även här ser vi en ökning med ökad temperatur. Och de här ökningarna här är ungefär 7% per ökad grads temperaturökning. Och det är väldigt väl länkat till atmosfärens förmåga att hålla vattenånga, för det förhållandet är ungefär en 7% ökning per varje grads ökning i temperatur. Slutligen då, torra extremer. Här förväntar man sig också en ökning, så att redan idag så ser vi nästan en dubblering då, och det här gäller i torra områden under över kontinenterna. Och ytterligare en ökning framöver av olika grad av global uppvärmning. Så att om man sammanfattar det här och vad den här rapporten säger, så ser man då att mänskligt orsakad klimatförändring påverkar redan många väder- och klimatextremer i princip i alla områden i världen. Och det visade jag kort på tidigare här. Och med större global uppvärmning så väntas då en fortsatt ökning av flera av de här. Framförallt värmeböljor, skyfall och torka i en hel del regioner. Sen har jag inte pratat om stormar och sånt, men i rapporten så pratar man om tropiska cykloner där antalet tropiska cykloner antagligen inte kommer att öka och kanske snarare minska någonting. Men andelen av de mest intensiva cyklonerna ser man kommer att öka och också vindhastigheterna i samband med dem. Vad gäller för Sverige då? Då kan vi inte titta på IPCC-rapporten i samma detalj, men här har vi en annan rapport som skrevs på SMHI här om året, och där har vi också kikat lite grann på olika extremer. Det vi konstaterar då, det man gör när man kommer in på väldigt små områden som till exempel Sverige eller till och med enstaka punkter förändringar, så är den stora variabiliteten i klimatsystemet gör då att det blir väldigt svårt att se trender i extremer. Och särskilt om man har korta observationsserier också. Så det enda vi egentligen kan se och säga med säkerhet är att vi har sett en ökad frekvens av värmeböljor och en minskning av antalet köldknäppar eller riktigt kalla extremer. Men däremot om man utvidgar det här området så blir det trender tydligare, och det såg vi till exempel IPCC-kartorna över Nordeuropa då, som inkluderar hela Skandinavien och brittiska öarna också. Där kan man börja prata om trender även i extrem nederbörd till exempel. Alla framtidsscenarier pekar på mer varma och blöta extremer i framtiden och mindre kalla extremer. Och när det gäller framtida vindextremer så är det osäkert. Vi vet inte exakt vad som kommer hända. Sista biten nu då, jag ska snacka lite grann om de här enstaka händelserna som är intressanta, i vilken grad man kan säga att de beror på människan eller inte. Och det har jag punktat ner lite korta saker som jag ska berätta lite grann. De här extremerna, man kan säga så att egentligen alla de här extremerna, de styrs ju faktiskt av vädrets växlingar från dag till dag. Så det är ju egentligen väderväxlingar vi ser. Så att det är ju inte människa som påverkar en regnskur idag eller imorgon direkt. Men däremot så har vi ju faktiskt påverkat klimatsystemet. Vi har ökat på den globala uppvärmningen. Vi har en mer intensiv och hög, eller en kraftigare växthuseffekt än vad som en förstärkt växthuseffekt var det ordet jag letade efter. Vi har också påverkat klimatet på andra sätt. Vi har ändrat markanvändningen, vi har byggt städer och vi finns i vägen för luftströmmar och allt möjligt. Det exakta förloppet har vi faktiskt påverkat, och vi påverkar det hela tiden. Så att alla enstaka väderhändelser är ju en väldigt komplex kombination av alla möjliga faktorer som påverkar vädret just här och nu. Och då är människans klimatpåverkan och påverkan en faktor i det hela. Så att istället för att fråga då om en viss händelse, som till exempel jag skrev upp här, stormen Gudrun eller det här jävla regnet i somras, så att istället för att fråga om den i sig beror på klimatförändringen, så är en bättre fråga egentligen att ställa om vi har ändrat sannolikheten för att en sån händelse ska inträffa. Så den frågan kan vi mer arbeta med och jobba med, och den är så att säga en bättre fråga ur ett klimatologiskt perspektiv kan man tycka.
Och då ska jag komma in på det lite kort här. Jag ska visa en figur här då som säger någonting om det här lite stiliserat. Det här kan vara två sannolikhetsfördelningar för någon variabel, till exempel temperatur. Så att om vi har låga temperaturer här till vänster och höga temperaturer till höger, så kan vi se att den här blåa kurvan säger då att de flesta dagarna sannolikheten är högst här någonstans, i mitten här naturligtvis. Det är en normalfördelning och sen så går det ner här uppe. Så att vi har lite kalla dagar här borta och vi har lite riktigt varma dagar och sen de flesta ligger här någonstans emellan. Sen har vi den röda kurvan här också, som då är ett annat klimat, ett lite varmare klimat, där vi ser att temperaturen har ökat i medeltal och fördelningen ser också lite annorlunda ut. Så här kan vi ju se då att vi har fått en ökad sannolikhet, som då är måttet här under kurvan, hur stor ytan är här, att det ska vara varmt, till exempel överskrida det här tröskelvärdet som jag har ritat in här. Så att sannolikheten är alltså större i den röda kurvan, i det varmare klimatet, för att det ska vara varmt. Och det kan ju, sen hur långt ut man har dragit tröskelvärdet och vad man kallar för extremt eller inte, det kan man fundera på. Man kan också säga här och se ganska tydligt direkt att det är också en minskad sannolikhet för en annan typ av extremväder, nämligen det kalla klimatet, eller de kalla extremerna, när man går från ett varmt, kallt klimat till ett varmt klimat. Nu kommer ett exempel till här då på en extrem väderhändelse. Det är den varma sommaren 2018 som ni säkert kommer ihåg. För 3 år sedan så var det ju en riktigt, riktigt varm sommar. Och då hade vi också väldigt höga temperaturavvikelser. Kartan till vänster här visar på, om jag kommer ihåg rätt nu, så är det julitemperaturens avvikelse jämfört med medelvärde. Så att, och den är då i princip, eller i mindre områden, nästan 6 grader över den normala eller medelvärde, ska jag säga. Så den sommaren var väldigt varmt och det var torrt, kommer ni ihåg. Det var problem med både jordbruk och boskapsskötsel på en del håll att kunna ha vatten helt enkelt till olika ändamål. Och här ser ni också en helikopter här uppe i luften och den hjälpte då till att släcka en av alla de skogsbränderna som rasade över landet det året. Det blev väldigt, väldigt torrt och det var varmt under mycket lång tid. Det var också blött ibland. Det kom en del skurar. I Uppsala till exempel, den här bilden är från Uppsala station i slutet på den här värmeböljan när varmluften avlöstes. Man hade då väldigt, väldigt varm luft och det kom ordentliga skyfall och det blev riktigt kraftiga översvämningar. Och något av försäkringsbolagen i Sverige berättade vid något tillfälle att de hade större problem och det kostade mer med översvämningsskadorna den sommaren än allt annat som hände. Så det är lite olika också vad som är, hur sårbart det är och vad som kostar mer eller mindre pengar i det sammanhanget. Nåväl, i ett långt perspektiv så kan man titta på den här sommaren. Vi går tillbaka till Stockholmsserien igen som ju går tillbaka till 1756. Så här har man från Stockholms universitet plottat för varje dag på hela året. Från januari, februari så fram till sommaren och sen tillbaka till vintern igen här. I medelvärde för hela 250-årsperioden 1756 till 2005. Så det här är medeltemperaturen för varje enstaka dag, den här svarta tjocka linjen i mitten. Och här längst ner så ser vi den allra kallaste dagen för varje dag på året. Och här uppe är den allra varmaste dagen i hela den här 250-årsserien. Och sen finns det 2 stycken linjer till och de säger att 5% av alla data ligger under den här linjen här och 95% av alla data ligger under den här, så det är alltså 5% som ligger ovanför. Och 5% på 250, det är ungefär 12 punkter finns det alltså här uppe och det finns 12 punkter här nere. Resten ligger här emellan, så det här är verkligen de mesta dagarna som finns i det här intervallet. Sen är det också rött och blått här och det här är då alltså 2018 års avvikelse för varje enstaka dag på året jämfört med det här långsiktiga medelvärdet. Och ni kan direkt se att det är väldigt mycket röda färger på den här bilden. Och särskilt under sommarmånaderna, under maj och särskilt under juli. Det var de absolut varmaste månaderna. Men vi ser också till exempel att det var ordentligt kallt här i slutet på februari. Det här var till och med nedanför den här så kallade 5-percentilen. Så det var en av de 12 kallaste dagarna i slutet på februari som man har mätt överhuvudtaget. Så det var en rejäl köldknäpp där också. Det som hände det här året var att det var väldigt högtrycksdominerade väderlägen. Till exempel här då i slutet på februari och mars. Här var det högtrycksdominerat och på vintern betyder det att det blir kallt väder för det mesta. Sen kom högtrycken tillbaka. Hela maj var högtrycksläge och det var högtrycksläge i väldigt stor del av sommaren under juli också. Och en mycket lång period här med väldigt varmt väder. Och sen kom det andra högtrycksperioder även på höstkanten när det också var varmt då. Man kan se på enstaka dagar att ibland så går det upp över nästan maxvärdena, men ofta ligger det inom tidigare värden. Så det kanske inte var enstaka dagar som var det mest
remarkabla här, utan det var det faktum att det var så väldigt många varma dagar under det här året. Vi har kikat lite grann på vad olika klimatmodeller säger om det här också, vad de sa om den här sommaren. Och här kan vi nu igen då, i det här diagrammet längst till höger, så kan vi se observationerna. Här har vi delat in det i två tidsperioder. Så här tittar vi på i princip första halvan av 1951 till 1980. Från mitten av 1900-talet en bit framåt. Och sen så tittar vi på de 30 sista åren här. Vi jämför de två perioderna med varandra. Och i observationerna, nu är det inte bara Stockholm längre utan nu är det hela södra Sverige här, så kan vi se att för den första perioden så låg alla enstaka åren här, det är alltså 30 stycken kryss här. I den andra perioden så har vi 30 stycken ringar här istället, och då dyker 2018 upp här uppe. Så det var över, jag tror det var 28 dagar här då, som var varma, som vi kallade det för. De låg alltså högt över den här 95%-gränsen av alla dagarna i det första intervallet. Och det sticker ju ut väldigt mycket, så det var ju väldigt avvikande jämfört med vad man såg här innan. Men sen har vi också använt klimatmodeller för att titta på samma sak. Och här har vi då 4 stycken olika klimatmodeller, de olika färgerna här. Och de har körts jättemånga gånger, så här finns sammanlagt 131 stycken simuleringar, eller nästan 4000 års data för varje period här, för 1951 till 1980 och 1989 till 2018. Så här finns ett väldigt mycket bättre statistiskt underlag när man kan titta på vad modellerna säger om samma sak. Och de pekar ju också tydligt på att antalet varma dagar ökar naturligtvis då från den första perioden till den andra. Det ser vi i alla de här staplarna. Och vi kan framförallt se också här uppe då på, när det gäller extremerna, att det är vanligare med extremer i den andra perioden jämfört med den första. Slutligen nu då, 2 aktuella exempel från i somras också. Jag ska prata mest om det i Västeuropa. Och då finns det en grupp forskare som jobbar under namnet World Weather Attribution. När man tittar på enstaka händelser och försöker titta på verkligen hur mycket har sannolikheten ökats för en viss händelse jämfört med ett förindustriellt klimat. Och här har man kikat på 2 stycken saker. Det finns 2 sådana studier som man kan gå ner och kika på den här länken om man följer den. Och då kommer de fram till att skyfallen i Västeuropa, de har blivit mer sannolika beroende på klimatförändringen. Medan värmeböljan i Kanada och USA som vi såg i slutet på juni, den säger de att den var mer eller mindre omöjlig att den skulle kunna ha hänt i dagens klimat så att säga, utan att människan hade påverkat situationen. Vad gör de för någonting, det här gänget i World Weather Attribution? Då? Jo, de använder sig precis av det här som jag visade med de här olika sannolikhetsfördelningarna i den aktuella, i dagens värld, den röda kurvan, och i en värld som inte är dagens värld utan en förindustriell värld, som man säger, där man inte har den mänskliga påverkan i ett kallare klimat. Så det man gör är att man noggrant går igenom och definierar vad var det som hände för någonting. Om man tittar på fenomenet i sig, vad var det för typ av händelse, vilken region var det, vilka variabler bör man kika på, hur ovanligt var det här, den här händelsen, om man tittar på observationerna. Sen tittar man på sina klimatmodeller, för det är inte bara att använda dem som jag visade i förra figuren, utan man måste också förstå om klimatmodellerna kan representera den typen av extrem som man är intresserad av. Finns processerna med i modellerna som man behöver för att kunna beskriva det som händer? Och också om modellerna faktiskt kan reproducera den typen av statistik som observationerna visar. Och kan de det, då kan man sen gå in och börja jobba med att uppskatta sannolikheterna baserat på sådana här kurvor och anpassa till data som jag visade lite i början från Kungsholms fort också med olika fördelningar och sådär. Så då kan man beräkna sannolikheten för en händelse då i det förindustriella klimatet och i dagens klimat. Och sen kan man tolka den här informationen och försöka göra någon slags syntes och säga då om den här ändringen, hur pass stor den är eventuellt, om den är positiv eller negativ och vad som har hänt för någonting. Och sen kommunicera de kring detta. Så det är det konceptet de jobbar efter. Och de gör lite studier då. Det brukar ta någon månad och ibland går det lite fortare några veckor och ibland tar det längre tid. Men det är alltså ett ganska omfattande arbete som måste göras. Och ibland när man är mitt uppe i en sån här händelse, då kan telefonerna ringa och det hör av sig folk från, ofta journalister som gärna vill veta någonting här och nu idag. Och då brukar jag ofta säga att det tar ett tag att göra en sån här studie och verkligen titta på det ordentligt. Så man måste gå igenom en ganska lång kedja här med både observationer och titta på modeller och deras tillförlitlighet och sen göra en del statistiska beräkningar också. Men det går att göra sådana studier om man har de resurserna så att säga.
Jag tänkte bara kort gå igenom vad de gjorde för någonting. Bara visa på bilder från deras studier. Det finns en ganska omfattande rapport att läsa om den här regnen i Västeuropa som var i somras nu. Då har man då först gått in och gjort en ordentlig analys av den meteorologiska situationen. Så man tittar på olika väderkartor och funderar på förloppet som var. Man såg att det var ett kraftigt lågtryck då med tillhörande fronter då nere över Europa. Och man hade väldigt mycket fukt i luften. Den här röda färgen visar att det var mycket fukt som strömmade in mot lågtryckscentret. Och det ramlade sen naturligtvis ner i form av nederbörd som vi ser här till höger. Här är två dygns nederbörd i området och här är uppdelat på första respektive andra dygnet. Så att man fick alltså i en del områden här en bra bit över 150 mm på två dygn. Så det var väldigt mycket vatten som ramlade ner. Sen tittar man på det här på lite olika sätt och här har man då valt att göra en indelning i ett antal rutor här över Europa. Ni kan se kusten här uppe och sen är det 16 stycken rutor och de är ungefär 130 eller de är 130 gånger 130 km. Det är storleksordningen ungefär som Skåne varje sån här ruta kan man säga. Och sen så finns det två stycken områden inritade, röda och svarta, och det är avrinningsområdena för en del av de floderna där man hade de största riktiga översvämningarna, de värsta problemen. Tittar man på de här observationerna från det här området nu, då kan man se för de här 16 stycken rutorna som vi ser här i figuren i kartan här nere, så finns det då ett litet streck på varje sån här. Och det är maxvärdet för varje respektive år då, ända tillbaka till 1920. Så kan man få en uppfattning om vad som har hänt lite grann under tiden. Och kikar man bara väldigt snabbt, jag har bara ringat in här lite grann med ögonmått mer eller mindre, så kan man ju se att det finns en tendens för att de flesta maxvärdena ligger lite lägre i den första perioden jämfört med den andra perioden. Så här finns det redan här en indikation på att det har blivit vanligare med högre värden och större maxvärden. Och lite samma sak om man tittar på de allra högsta värdena här också. Det är bara med ögat, men där ska man vara väldigt försiktig med att tolka det. Men det finns alltså en tendens till att det har blivit mer av höga extremer. Och att man gör så här, att man tittar på många områden, det beror just på att om man väljer att titta på bara ett litet område eller till exempel ett av de här avrinningsområdena, då blir signalen ofta så pass brusig så det är väldigt svårt att plocka ut en tydlig och klar signal. Så därför vill man ofta aggregera sina data och titta över lite större områden och kika på någonting som är lite större. Och det var det jag sa tidigare också här med trender över Sverige till exempel. Det är svårt att hitta i mindre områden och att man vill gärna lägga ihop information från lite större områden. Sen kan man då anpassa sån här statistik och räkna på återkomsttider, lite som jag visade i början. Och här har man gjort det baserat på de här data och så har man skalat om det här med hjälp av globala temperaturökningen till förindustriella förhållanden respektive till dagens klimat. Och så här har de lagt in sommaren 2021 och så konstaterar de då att den här händelsen i dagens klimat då är ungefär motsvarar ungefär en 400 års händelse. Så det var ett väldigt extremt regn även idag så att säga, men om man då kikar på det i det klimat som motsvarar det kallare klimatet i slutet på 1800-talet så är det en händelse som kanske har en återkomsttid på närmare 3000 år eller någonting sånt. Så det har alltså skett en väldigt kraftig ökning i sannolikheten här och intensiteten av den typen av händelser. Och det är det de slutar med att berätta om i sin syntes här också. De här diagrammen är lite svårlästa, men det handlar om ändrad sannolikhet för den här typen av händelse. Och då har de gett en del osäkerhetsintervall här. Det finns en logaritmisk skala, så det är väldigt stora skillnader mellan vänster och höger i de här diagrammen. Men här jämför de då dagens klimat med motsvarande under förindustriella förhållanden. Så att positiva värden här, eller en ökning, om värdet här är över 1 så har det alltså ökat. En ökad sannolikhet. Stora osäkerhetsintervall i observationerna, våra från 2 till uppemot 50 eller någonting sånt. Så det är väldigt, väldigt stor ändring, så antingen mellan en faktor 2 och en faktor 50 ungefär ökning enligt observationerna. Enstaka modeller ger också väldigt, väldigt stor spridning. Och det här beror ju då på att det är ganska lite data i ett sätt med observationer. Men sen när man då använder stora ensembler med många modellsimuleringar, här har man 54 stycken körningar med någon modell, här har man 16 med en annan, då får man betydligt tajtare osäkerhetsintervall här och ett snävare område. Och därför kan man då göra sin syntesen och komma fram till att intervallet är kanske lite mindre, men sen har man ändå vägt in observationerna. Så att man säger då att just den här händelsen
har vi sett att den har då sannolikt ökat med någonstans mellan 1,2 och 9 gånger så stor sannolikhet idag som under förindustriella förhållanden. Så på det här sättet kan man då gå in och kika lite grann på olika typer av händelser. Man kan räkna på sannolikheter, hur de har ändrats jämfört med ett kallare klimat som var tidigare. Och på det sättet så kan man länka då enstaka händelser till den globala uppvärmningen. Men man kan fortfarande inte säga att en enstaka händelse beror på klimatförändringen i sig. Men man kan däremot då, som sagt, säga att sannolikheten eller risken för den här typen av händelser har ändrats på ett eller annat sätt. Så jag ska sluta här, bara sammanfatta lite kort vad jag har pratat om. Vi ser att olika väder- och klimatrelaterade extremer ändras till följd av den globala uppvärmningen. Mer varma, mer blöta och mer torra extremer är någonting som vi har att vänta globalt sett, men också i Sverige. Mindre kalla extremer är någonting som är väldigt tydligt, och det ser vi väldigt tydligt här i Sverige också. När det gäller vindextremerna så är det mer osäkert, och det gäller även för våra till exempel lågtryck här över Skandinavien och Nordeuropa. Det är inte helt säkert vad som kommer att hända med dem. En större, naturligtvis, och det är länkat här till ju kraftigare uppvärmningen blir, desto större blir förändringarna i extremer också. Sen har jag pratat lite grann om sannolikheter och hur man kan räkna på dem baserat både på observationer och på modeller. Och vi kan alltså, man kan göra det, och har man bra observationsserier som är långa, och helst ska de bör ju vara homogena också, det vill säga att de ska inte ha andra ändringar i sig än det som faktiskt beror på vädret. Men har man sådana tidsserier så kan man ju säga någonting om ganska långa tidsperioder. Och sen kan vi använda klimatmodeller här för att hjälpa till och bättra på statistiken, eller för att få en större datamängd att jobba med. Vi kan ju inte bättra på observationer och statistik naturligtvis, men vi kan lägga till där och ge ett mervärde av att ha mycket information att jobba med. Och dessutom kan ju klimatmodellerna användas för att titta framåt i tiden. Och det har jag inte pratat om nu, men man kan göra samma typer av analyser naturligtvis för framtiden och se hur då en fortsatt global uppvärmning skulle påverka vissa extremer. Det gör man till exempel i den här studien av regnen i Tyskland, och då kikar man på lite grann hur det kan komma att fortsätta att öka i framtiden, risken för den typen av händelser till exempel. Klimatmodellerna fortsätter, vi använder dem hela tiden, men det finns också, vi vet ju att det finns en del begränsningar i dem. Vi kan till exempel behöva köra dem med lite högre upplösning för att riktigt kunna ta fasta på eller få simulera på ett bra sätt riktiga skyfall, som till exempel det i Malmö. Den typen av skyfall och regn är ganska dåligt representerad i de flesta klimatmodeller idag. Där skulle man behöva ha en betydligt högre upplösning för att kunna säga mer om det. Så det är någonting man kan behöva jobba med. Men även när det gäller högtrycksrelaterade extremer som långa torrperioder annars, så är det viktigt att man har en modell som på ett bra sätt kan representera den storskaliga cirkulationen i atmosfären till exempel. Slutligen, och det har jag inte pratat om så mycket, men klimatanpassning naturligtvis, det är ju viktigt här också. Det förstår man ju när extremerna kommer att fortsätta att ändras inför framtiden. Så att, klimatförändringen gör ju att det kommer ställas krav på anpassning till ändrade extremer i ett allt varmare klimat. Och här finns olika sätt att jobba med detta. Ett sätt som man kan jobba med till exempel ur ett SMHI-perspektiv är att jobba med bättre vädervarningar till exempel. Att man kan ha varningar som är mer anpassade till vädret. Så det är ju en sak man kan arbeta med. Man kan också jobba med att försöka ta fram bättre information så att man kan försöka att anpassa samhället inför kommande olika typer av extremer. Och då tänkte jag sluta där. Tack så mycket. Så, stort tack Erik. Det här var ju oerhört spännande. Och jag tycker det är många spännande saker här. Bland annat att det blir både torrare och blötare på samma gång. Och även hur otroligt mycket bakgrundsdata som finns till de här olika typerna av modeller, sannolikheter och presentationer. Vi ska titta på inkomna frågor. Och den första frågan som jag har här, den kommer från början av ditt föredrag, och den handlar om återkomsttidkurvor. Finns det återkomsttidkurvor för samtliga mätstationer? Och var kan dessa hittas i sådana fall? Jag tror inte att det är beräknat och finns framme och färdigt på det sättet. Det finns för en del stationer och i olika sammanhang har det räknats ut. Till exempel när man har tittat på höga vattenstånd och sånt, så för en del stationer åtminstone. Men jag tror inte att det finns för alla data. Jag vet inte det på rak arm. Jag vet att det inte finns för alla stationer framtaget. Men
exakt vad som finns, kan jag säga. Jag har en annan fråga här som också handlar om återkomsttiden. Den liknar den förra, men jag ställer den ändå. Kan man ta del av återkomsttider och liknande från SMHI för att göra riskvärderingar av vissa samhällssektorer? Var kan man hitta den informationen? Ja, alltså det finns som sagt en del. Det finns en del i rapportform och sånt, till exempel när man har tittat på olika specifika saker. Jag nämnde havsnivåer till exempel och höga havsvattenstånd. Det har man jobbat med i något sammanhang, och där har man skrivit rapporter, och det finns en del diagram av det slaget. Vi har också haft något större uppdrag här om året om skyfall och skyfallskarteringar och sånt, och där finns också en del återkomsttider. Jag tänker att om man ska göra mer specifika studier och kika på olika sektorer, så jag kan nog rekommendera att man vänder sig till SMHI och får mer specifik hjälp då, så man kan hitta fram de kurvorna som finns. För jag kan inte säga det i huvudet här nu då, men det finns definitivt en del information. Och finns den inte, så kan den ju också tänkas att det går att räkna ut. Så då kan man ju fundera på, ja, eller ta hjälp i ett sånt arbete också att göra det. Ja, vi går vidare i frågeförden här. Handlade om regnet i Västeuropa. I sliden om regnet i Västeuropa så sa du att det var 300 års regn, men i förindustriella mått så var det mindre sannolikt. Men vilken sannolikhet var det? Jo, det jag sa att i dagens klimat så var det ungefär en 400 års händelse. Och tittar vi i det förindustriella klimatet, så om jag läste diagrammet rätt, så var det ungefär en 3000 års händelse ungefär. Så att det har alltså blivit väsentligt mycket sannolikare. Och den ökningen i sannolikhet som jag visade i det diagrammet också var alltså någonstans från en faktor 1,2 till en faktor 9. Så det betyder alltså minst 20% ökad sannolikhet, ända upp till 9 gånger så stor risk. Alltså det är alltså en 800-procentig ökning då, så det är en väldigt stor ökning. Så det är också ett stort spann i det intervallet, och det var det jag pekade på, att det är helt klart en ökning, men exakt hur stor den är, det är ganska osäkert. Nästa fråga här, det handlar om framtiden. Hej, när det finns så här mycket data som visar att klimatet går minst sagt åt fel håll ur ett negativt perspektiv. Finns det verkligen något som kan, inom citationstecken, återställa klimatet? Eller är det kört? Det som är viktigt att komma ihåg är att vi befinner oss i en global uppvärmning, och den kommer att fortsätta framöver så länge som vi bidrar med att öka på växthuseffekten, och det gör vi så länge vi släpper ut koldioxid, kan man säga. Och det går inte att vända snabbt, men så fort om man nu lyckas med att få ner utsläppen till mer eller mindre noll och att koldioxidhalterna slutar att öka i atmosfären, då kommer växthuseffekten, då stannar det av så att säga, och då kan man så småningom få en utjämning i temperaturen. Men den kommer att vara på en högre nivå än den vi har idag, och det visar ju den här kurvan som visar då på förhållandet mellan hur mycket koldioxid som har släppts ut under väldigt lång tid, alltså ackumulerade utsläpp, och den globala medeltemperaturen. Sen, om man ska tänka sig att man på något sätt ska tillbaka till någonting som har varit eller som är nu till exempel, för dagens klimat kommer vi snart att vara förbi också. Vi kommer att vara ett varmare klimat redan om några decennier här. Att komma tillbaka till de här klimaten som är relativt kallare, då krävs det att koldioxidhalterna i atmosfären minskar kraftigt. Och på naturlig väg så är det frågan om många, många hundra år eller kanske till och med många tusen år innan det händer. Så att den typen av klimat kommer vi aldrig få se igenom. Varken vi som lever nu eller våra barn, och inte deras barn heller, utan det är, så på det sättet är det kört. Men jag skulle poängtera här att det är definitivt inte kört att försöka och minska uppvärmningen, för den kan ju stoppas också, och det gäller ju att hålla nere de nivåerna så att säga för att minska på effekterna. Då går vi vidare till nästa fråga, och nu handlar det inte så mycket om väder, utan det handlar mer om de här bakomliggande datan. Hej! För mig låter det som om ni måste använda oerhört kraftfulla datorer för de här beräkningarna. Kan du berätta lite mer om hur just datahanteringen går till? Ja, men det stämmer ju. När det gäller observationerna så behövs det kanske inte kraftfulla data på det sättet. Där behövs det ju att man under väldigt långa tider mäter sina data och samlar in dem och ser till att ha
koll på sina data, och det krävs en hel del jobb för det också, men det är inte datorresurskrävande på det sättet. Men när det gäller våra klimatmodeller så räknar vi ju på både globala modeller men sen också regionala modeller. Och en sak som jag var inne på lite på slutet här när jag sa att de här modellerna hela tiden är under utveckling och faktiskt fortfarande behöver förbättras också, då handlar det delvis om att vi vill gärna komma ner till en högre upplösning, alltså ha ett finmaskigare beräkningsnät så att man kan räkna mer på detaljer. Och det är viktigt därför att man vill både kunna beskriva land-havförhållanden och höjd på berg och sånt där på ett bra sätt, men man vill också kunna komma åt de här processerna. Och nederbördssystemen då är ju de är relativt småskaliga. Ett lågtryck är ganska stort, men sen frontzonen och regnet är betydligt mindre. Och kommer man sen ner till enstaka regnskurar så handlar det om bara någon kilometer i storlek. Och de här modellerna vi har, de har ofta en ganska grov upplösning i förhållande till det. Och det betyder att de inte är helt precisa, och vi vill kunna komma lite närmare att kunna beskriva dem här på ett bättre sätt. Och det ställer stora krav på datorresurserna. Man kan säga det att om man vill halvera avståndet mellan sina beräkningsrutor, säg från till exempel 10 till 5 kilometer eller någonting sånt där, då ökar graden, då ökar man på med en faktor 8 i beräkningsintensitet i stort. Alltså, ja, så det ökar väldigt, väldigt snabbt, och det blir väldigt, väldigt dyrt och kostsamt mycket snabbt, kan man säga. Tack för det svaret. Och nu tror jag att vi har sista frågan, ifall det inte trillar in någon mer. Den låter så här. Du har pratat om både klimatextremer, du har pratat om återkomsttider och du har pratat om olika typer av medelvärden. Kan du förtydliga hur de här hänger ihop med varandra? Ja, alltså återkomsttider är ju ett mått som man kan använda för att titta på olika händelser, och det brukar man ofta göra för att prata om olika typer av extremhändelser. Och har man då en återkomsttid som är väldigt lång, säg 100 år eller 1000 år, det betyder det att det är en händelse som i medeltal inträffar ganska sällan eller väldigt sällan. Sen är det ju en enstaka händelse, och den kan ju slumpmässigt inträffa lite nu och då, och den kan inträffa imorgon och även övermorgon också, men i medeltal så inträffar den nog ganska sällan över en lång period. Och sen har vi sannolikhetsmåtten här också. Man brukar ofta titta på olika sådana här fördelningskurvor. Jag visade någon sån idag, och då kan man prata om olika intervall. Jag visade någonting när vi pratade om, till exempel, jag pratade om 5% och 95% gränser. Och det där är ganska vanligt att man gör det. Man kikar på någon slags intervall där de flesta data ligger inom, och så tittar man på de olika delarna här i fördelningen som ligger utanför det, svansarna, och det är där som man har de mer extrema värdena då. Så att det är lite så det hänger ihop. Sen kan det vara så att ett medelvärde förändras, men då kan den här fördelningsfunktionen kan ändras på olika sätt. Den kan antingen bara förskjutas, eller också kan man tänka sig att den kanske breddas eller blir smalare och får en annan form på något sätt. Och det får ju också en väldigt stor konsekvens då för extremer. Och tittar vi till exempel på temperaturklimatet, för att vika ut det lite grann, så ökar medeltemperaturen bara, och det blir en ren förskjutning, händer inte så mycket, men om samtidigt dras ut så kan det ju bli ganska stora förändringar då, särskilt kanske i de allra varmaste extremerna.